Ja, vi hörde precis när vi pratade med Sanni på Kärö att de har flyttat den officiella campingen i år. Så att om man kommer till Kärö och campar när det inte är SSVC, då kommer man till den här campingen som vi hittat nu efter att ha vandrat en bit. Det här är på den andra delen av Kärö. Ni som har gått runt ön vet att det är som en getingmidja som man passerar med klipper på båda sidorna när man ser havet. Och sen så vidgar sig ön igen. Ja, förlåt, mikrofonen måste hänga med här också. Och nu har vi gått den här biten, jag och Björn. Tagit oss en öl på vägen också, kan vi väl tillägga. Och nu har vi hittat campingen. Idag är den inte så populär. Vi har ett tält. Vi ska se om vi kan skrämma dem lite. Men det här är den campingen som man alltså i vanliga fall kommer till om man ska campa på Kärö i år. Anledningen till att... Ett litet hus? Ja, bland träna. Ja, det gör det. Vad är det där huset? Där ligger ett litet hus, ja. Det kan vara en toalett kanske. Vi kan ju hoppas det i alla fall, för det är ju rätt praktiskt om man har en camping precis bredvid. Jo, men det jag skulle säga var att i och med att man byggt det här konferenscentret på den gamla campingen så har de tänkt Kärö, och det är väl ganska riktigt tänkt, att det kanske inte är helt lämpligt att ha en camping precis framför konferenscentret. Det kan bli lite konflikter där, beroende på vilka aktiviteter man har. Under Kärö i alla fall så har vi kommit överens om att vi... Ja, precis. Under SSVC på Kärö så har vi kommit överens om att man får fortsätta att tälta förstås på den gamla campingen. Men den här campingen finns också till buds för den som vill. Här har vi ättestupan kan vi väl kalla den här klippväggen här. Och det var diskussioner på Twitter om att några önskade sig en lite tystare del av campingen som tyckte att det blev lite för mycket disco och röj på kvällarna. Och då kan man kanske tänka sig att den här delen då, som ligger några hundra meter bort, blir den tysta campingen. Eller den tyska campingen som också kommit på förslag för att det är lite mer ordning här. Vi får se. Det blir spännande att hitta hit dock när det är alldeles kolmörkt i augustinatten hela vägen till den tysta campingen. Men det får vi väl lösa på något sätt. Vi hittar på något. Eller så. Kanske uppmuntra folk att ta med sig pannlampor. Ja, ficklampor och pannlampor är alltid bra. Det är bra oavsett var man campar, för man vet aldrig vad som händer om strömmen går och sådär. Men här är ju ett tält uppslaget i alla fall, så att det ser ut att gå alldeles, alldeles utmärkt. Det verkar funka. Mm. Ska vi prova att klättra upp där på klippan, Björn? Eller kanske inte? Nej. Elstängslet ser ju lite elektriskt ut. Ja. Så, den tyska campingen alltså. Tysta. Tysta campingen. Tysk-tysta. Tysk-tyska. Ja, vi får se. Fick du med utsikten här också, havet? Nej. Men jag filmar fortfarande, så vi kan väl gå och titta bara så att ni förstår fördelen med att bo på den tyska campingen, eller om det var den tysta. Den tysk-tysta. Alltså, jag undrar det här, less is more. Ja, då tänker du då, less is more? Nej, more is more. More is more. Morris is... Men vad menar du då? Nej, jag bara... Ronestam skickade någon schysst tweet häromdagen till någon Seth Godin-post. Ja. Med Orwells... skrivtips, som jag tyckte var lite roliga. Alltså, jag ser knappt någonting i displayen just nu, för att det är så jäkla mycket sol just nu. Men då kan jag ju berätta, om det inte syns, att det är en alldeles... Det är bra att prata i bilden. Alldeles en fantastisk... det är inte solen igången, det är lite för tidigt. Klockan är strax efter 6 på kvällen. Men solen ligger lågt. Ute på det spegelblanka havet så är det någon slags gäss som simmar runt lite. Och vi är nästan alldeles ensamma här, förutom det här tältet då vi hittade. Säkert tyska. Det här är väl alldeles perfekt plats att sitta och hänga och dricka öl på kvällen om man vill dra sig undan lite. Så jag tror att det här kommer bli en bra camping om man vill ha den lite... Den tysta kupén, ja. Shh. Får inte skriva högt på tangentbordet på datorn heller, så att det stör varandra på kvällen. Det blir ingen wifi här, kan jag säga. Det finns nog ingen el heller, utan det är... Men det är tyst. Det är tyst. Natti.